Här är en ung citronplanta. Efter att den har vuxit till sig är den redo för ympning, en slags förädling. Ympningen sker genom att man tar en liten knopp från en apelsinplanta och skär sedan ett snitt i stammen på citronplantan. Man tejpar slutligen fast apelsinknoppen i ympbäraren. Här är resultatet. Anledningen till att odlingen av apelsin sker genom ympning är för att citronplantan har ett starkare rotsystem och är motståndskraftigare mot sjukdomar än apelsinplantan.